Några vet varje levam. Ist du ein Kusch, ist du ein Wimmer, yang degam. Yeah, yeah. I går i kasse kan jag läsa. Der går och talar om Kalin eller inte gälla. Och ni feder med fjälles der skid. Das din med weg. Mogen med och krig with vill du gå för fri med jassa. Aber lungo will du kitte. I'm planning where to tumble. You're hard to
What? It needs to be floating before you get on it. Right now you go, That's good for the numbers.